Tycker du att personvalssystemet är bra? Det är jättebra. Jättebra med personvalssystem. Det är det som man har i England och det är själva grunden för demokratin. Men jag tycker det är fullständigt vansinnig idé. Det kan absolut inte ha något personvalssystem. Det strider ju helt mot det svenska demokratiska systemet att ha personval. Fast det är väldigt bra, tycker jag. Att man har vissa som man kan kryssa för. Så till exempel personval, ja. Det är bra. Du tycker det är bra? Nej, det är dåligt. Det är hemskt. Man kan inte lita på någonting helt enkelt. Det är jättekonstigt. Nej. Oj, oj, oj. Detta var jättekul. Mera frågor av den typen och sen trevlig publik. Det är väldigt roligt. Men då så frågar jag igen då. Hur ska vi få... Jag har inte fråga. De är så roliga att fundera så jag har inte fråga. Vad sa du? Hur ska vi få alla till valurnorna? Det är så bra. Det har jag många idéer om. Det måste vara roligare i vallokalerna. Man ska ha bingolotto, man ska kunna satsa på olika partier. Satsa på ett parti som går upp och då får man vinst tillbaka. Alltså. Det ska vara som ett stort lotteri. Och man ska kunna sälja. Det är lite oseriöst. Oseriöst? Nej, det tror jag inte. Det är kul bara. Jaha, okej. Okay. Ja, det kan det kanske vara. Anser du att du har några skyldigheter gentemot dina väljare? Titta på honom! Titta på honom! Vem? I Manchester-kostymen. Så han sitter och småler i mjugg. Jag vet nog vad han tänker. Han tänker att jag är en jävla fascist. Men där har du fel! Lär har du fel, jag är en demokrat in i själen. Han är emot det här. Jag vet, jag har spelat in honom på dolda kameror. Vet, han tycker innerst inne den där fjollan. Han är fjolla egentligen. Jo, det jag visste. I Manchester-kostym. Ingen riktig karta på sig en sån. Manchester-kostym. Förlåt mig, Henrik. Kom in fan. Du är en riktig liten sötgubbe i alla fall. Jo då, det gör ingenting att du inte är en riktig karl. Det är många andra som inte heller. Du kan komma långt i livet i alla fall. Puss, puss, puss.